Hej! Idag ska vi prata om balkvagn. En sån här liten praktisk tingest som är väldigt smidig att ha löpandes på balkbanor i taket motsvarande. En enkel, robust konstruktion som är ett bra hjälpmedel för att kunna hänga upp andra typer av lyftredskap i sin tur i den här. Den bygger som sagt var på balkar och då får det naturligtvis vara balkar som är anpassade för ändamålet, och där är ju bredden av stor betydelse. Bredden som krävs finns angiven både i bruksanvisningen som vi har ett exempel på här, men även på märkbrickan. Och det finns alltså både min- och maxbredd, och det är väldigt viktigt att man tar hänsyn till detta. En annan aspekt som är väldigt viktig är ju att balken är avsedd för lyftet och för ändamålet. Så att det gäller ju att den är monterad för lyftbruk. Till en början kan vi ju säga att så som balkvagnen ser ut här, så ser den ju inte ut när den används. Den är nämligen upp och ner på, eftersom den då ska hänga på de här löpande hjulen som man kan se här. Och så hänger den upp och ner. Därav anledningen till att märkbrickan sitter upp och ner på här. Här har vi då lyftöglan, eller vad man nu ska välja att kalla det, för den här kommer ju normalt sett då hänga neråt, där du kan koppla ett lyftredskap eller på något sätt hänga upp den last du vill förflytta längs med balkbanan. Den här balkvagnstypen är utav manuell typ, det vill säga att man får skjuta den för hand. Det finns ju andra modeller också, men den här är den absolut vanligast förekommande. Det är som sagt var väldigt viktigt att man anpassar den till rätt balkbredd. Den klarar olika bredder, och därför har vi en mängd brickor som man då kan flytta på insidan. Man lossar skruvar här, eller muttrar snarare, drar isär den och så lägger man in distanserna emellan för att den ska anpassas till rätt balkbredd. Den här är alltså helt särtagbar. Den sitter bara ihop med en axel här uppe. Ta loss den, dra isär den, lägg in brickorna på insidan. Lika många brickor på respektive sida så att det blir symmetriskt. Viktigt att tänka på också att man inte gör den för bred. Maximalt spel framgår i bruksanvisningen, men är angivet till max 6 mm. Alltså maximalt 6 mm bredare än vad själva balken är. Hur enkelt man tycker att det ändå är, så finns det vissa saker som man alltid får funderingar kring. Och i vanlig ordning så försöker vi få de mesta svaren i bruksanvisningen. Bland annat till exempel olika mått. Och ett mått som är av intresse för många balkmontage är ju hjulens dimension. Men även flänsen på hjulen. Hur mycket den bygger om det nu är trångt. Framförallt då över balken, mellan tak och balk. Balkvagnen kan ju te sig vara en ganska enkel konstruktion, och det är den. Den kommer dock med tiden att utsättas för slitage, varför det i bruksanvisningen finns detaljer på vad man ska kontrollera, vilka mått man ska mäta för att vid eventuellt behov byta ut. Här har vi ett exempel på ett demomonterat exemplar. Det är alltså lätt att föra den fram och tillbaka på balkvagnen. I vagnen så är det då kopplat olika redskap. Här sitter en kranvåg, ett snabblyftblock och godset hänger då här nere. Balkvagnen är ju en ganska enkel och robust konstruktion, men det är fortfarande ett lyftredskap och det kräver sin säkerhet. Så tänk på att göra säkra lyft, säkra manövrar, hänga upp den i en balk som är avsedd för belastningen. Sköter vi sedan underhållet i instruktionen och ni har läst igenom instruktionen innan första användning, så kommer det här gå jättebra. Tänk på att göra allting försiktigt och inom lyft som alltid, tänk efter före.